God morgon, god morgon! Vet ni vad jag har här? Jag har ett paket från Matsmart som jag har beställt. Låt oss gå igenom vad man kan göra för fantastiska klipp nu för tiden. Jag har gjort lite videos om Matsmart tidigare. Jag tycker att det är en fantastiskt bra tjänst. Den här videon är inte på något vis sponsrad av dem. De har ingen aning om att jag ska göra den här. Det de länkar som finns i beskrivningen här under är så kallade affiliate-länkar. Det innebär att jag har lite provision på de köp som görs via länkarna. Det är ett fantastiskt bra sätt för mig att kunna finansiera min verksamhet. Men vad jag har gjort det är att jag har beställt hem en massa grejer som jag tyckte var så här, ja, saker som jag har användning för, som är bra pris på. Och hela poängen med Matsmart är ju det att de tar in sånt som börjar närma sig bäst före-datum eller som kanske har någon, du vet, någon tryckfel på förpackningen eller någon liten skavank och så säljer de det. Och Det är ett riktigt bra sätt att minska matsvinnet på plus att man som konsument kan göra så här fantastiska bra klipp det finns en begränsad mängd av deras produkter. Vilket innebär att en del av det som jag har beställt här, det finns inte längre på lager. Men jag lägger lite bra länkar i beskrivningen här inunder. På dels en del av det här, men också lite annat sånt som jag såg på deras sida nu när jag har spelat in den här videon. Det här beställde jag för... Nu ska vi se, idag är det tisdag. Jag undrar om jag inte beställde det här i torsdags eller fredags förra veckan. Så man får ju grejerna ganska snabbt ändå. Nu tar vi upp den här lilla krabaten. Allt det som jag har köpt här gick på totalt 455 kronor och 98 öre. Mot normalpris har jag då sparat 260 kronor och 77 öre. Det innebär att jag har fått 33 rabatt. Kan det vara rimligt att tänka sig? Ungefär så, va? Ja, jag har betalat två tredjedelar mot ordinarie pris. Ja, det är ju kalasen. OLV Sour Cream and Onion. Jättegoda chips. Det här är några av våra egna favoriter. Den här påsen på 275 gram gick på 5 kronor. Jag är lite orolig över att den har fått lite kyssar i transporten hit. Den låter lite... Ja. Mm. Vad har man till tacokvällarna? Ja, vi brukar i alla fall alltid ha majs. Till barbecues är det jättegott att göra majs med lite smör och kryddor. Och så här. Green Giant, alltså. Ja, det, är ju den, det är den godaste majsen, det går inte att komma ifrån. Det här är sex stycken förpackningar med crisp nibblets, som de heter. Den här gick på 35 spänn för sex förpackningar. Det är jättebra. och Det här är också sånt som verkligen går åt. Varför var de här nedsatta i pris? Mm, Bäst före 07 2022. Oh, de här klarar sig ju bra länge. Ja, det, jag vet inte varför de var så bra, bra pris, men det är ju bara tack att tacka ta emot. Fyra stycken små Daim för 10 kronor. Lördagsgodiset är fixat. Arirangs, den här gochujang-såsen är supersmarrigt mycket asiatisk. 39 spänn. Var det ett superklipp? Nej, det var väl inte ett superklipp, men det var, det var ett bra pris. Go Greens, de här svarta bönor de är ju helt fantastiska. De här odlas ju alltså på Öland, Öland som har blivit vårt liksom stora böndistrikt. Tre stycken såna här för 30 spänn. Det är 10 spänn för packningen. Det är ju super. De här går ut 17 50, 20, 20. Ingen panik att använda upp de här. Men de här är jättegoda att skölja av. och Sen har jag dem här med lite silverlök, lite chili, lite koriander och kör det till sen till exempel. Vi kommer få mycket nytta av dem när barbecue-säsongen drar igång. Och jag vet, det är grillsäsong året runt. Men man grillar ändå lite mer från ungefär valborg och framåt. Klassisk yellow mustard, Det här är den godaste korvsenapen. Det här är ju Johnnys. Den här läkarbaten pröjsade jag 15 spänn för. Det är ju bara att tacka och ta emot. Går ut 13 juni 2019. Står sig garanterat ja, evigheter efter det. Muttis tomatpuré. 3 för 29 spänn. Det är under 10 spänn styck. Den här är jättegod. alltså Tomatpuré använder jag så himla mycket utav. Och att ha de här liggandes liksom i, i skafferiet, det, är, ja men det här är inte någon basvaror som jag liksom alltid behöver ha hemma. Den här går ut första i 12 2020, så ingen direkt stress här heller. Det här är något som alltid är bra att ha hemma. Klassikern, soldatens ärtsoppa. Med hållbart odlade svenska ärtor. Det visste jag faktiskt inte att de hade. Varje sån här burk ger åtta deciliter färdig soppa. Två för 35. Ja, men det är ett bra pris. Och alltså som barn jag älskade jag belgiska sjöfruktig i choklad. Det tio spänn för en sån här förpackning, det är ju bara att tacka och ta emot. Gyllan. Jag vet att det kanske inte är världens mest högkvalitativa choklad, men de här är svingoda. Jämt när vi åkte på finlands Finlandskryssning eller sånt, här, så brukade jag tigga till med en sån här ask. Ja, de är ju supergoda. De här kommer att ta slut innan dagen är över. Kettle chips. De här med salt och svartpeppar är ju ohyggligt goda. Alltså, kettle gör riktigt, riktigt bra chips också. Eh, real food ingredients, men åh, oh, det var väl en hygligt pretto-text att lägga till. De här går ut 25 maj 2019. 10 spänn styck för de här. Tackar! Bra morgonkaffe, hela bönor. 20 spänn för en påse. Det är taget. Och kolla här då. Kidneybönor. Det här är också Go Greens. De här är ju också odlade i Sverige. Återigen va, öländska bönor. Vi är inte nog med att de är goda. Vi supportar också svensk produktion av såna här fantastiska baljväxter. Tre stycken. 30 kronor. Ja, men alltså 10 spänn förpackningen. Det är ju inget att snacka om. De här belgiska kakorna kan jag verkligen föräta mig på. Det är så här små mandelflarns... Eller det är hyvlad mandel i dem. Det här är en så här klassisk belgisk, liten typ pepparkaksaktig. Två såna här förpackningar, 30 kronor. Och så hittade jag även de här med lite choklad i. 10 spänn för en sån här förpackning. Ja, men Det här är bra till liksom helgfikat. Det vankas ju lite barnkalas här till helgen. va? Ballerina Bites de kommer ju att gå åt som smör i solsken. Två stycken för såna här för 25 spänn. Ja, alltså det är ju suveränt. Det här är ju precis det vi behövde. Går ut 10 maj. 20... Vi älskar ju knäckebröd hemma. Ryvitas de här Multigrain. De är ju supergoda. Två såna här förpackningar för 20 spänn. 10 spänn förpackningen. Katrinplommon, en förpackning 25 spänn. Är det jättebilligt? Det känns spontant inte som att det var så jättebilligt. Ja, det kanske är lite billigare än i butik. Jag kan ha blivit lite carried away här. Jag älskar katrinplommon. Inte äta för mycket bara. Jag. Ni som vet, ni vet. Och sen har vi Pyramidbagarens spält knäckebröd, 19 spänn. De här, alltså, återigen, knäckebröd. Vi älskar knäckebröd. Det här är lite bättre pris än i vanliga butiker. Och Smidigt att bara skicka med det på en gång. Ja, där har vi min låda. Ehm, kolla också hur mycket kryddor de har. Där finns det jättemycket klipp att göra. Och som sagt. Det här åker rätt in i skafferiet. Det kommer börja användas direkt, inte bara läggas på hög. Och det är, jag är lite sådär, Man kan inte bara köpa för hårda för att det är billigt. Köp sånt som ni har användning för, som ni har nytta av. och som liksom, Där man känner att wow, jag sparar pengar jag gör en insats. Och det kommer faktiskt till nytta också. För Använder man det inte, det bara blir liggande, ja, men då, då, har man, då, är liksom, då har man inte gjort något klipp. Ja, jag älskar Matsmart, jag tycker att det här är superkul. Gå in och kolla och se vad du kan hitta för någonting. Jag lovar, det finns så mycket att botanisera ibland. Jag lägger lite länkar i beskrivningen här under. Tycker att det här var kul. Vill se mer liksom, smarta shoppingtips. Kom gärna med lite tips vad jag ska kolla med någonstans. För sånt här är alltid roligt. Finns det några andra sajter som är som typ Matsmart vi borde ta och testa och beställa ifrån och se hur det är? Det som är lite plus här också är att det inte bara är så obskyra märken utan det är faktiskt de här stora välkända. Jag vet inte. Jag tycker bara att det känns lite roligare helt enkelt att handla då. Och, ja, om ni tycker det här var roligt så tryck gärna på like. Och om du inte redan prenumererar så gör det! För jag är snart tillbaka med en ny video. Ha det bra! Hej!